Klockan är 9 på morgonen. Solen gick upp för ungefär 2 timmar sedan. Det kommer bli ännu en het dag. Upp mot 35 grader i skuggan på middagen. Sydkinesiska havet visar sig idag från sin vänliga sida. Små vågor rullar in från sydväst mot stränderna på ön Tenga i sydöstra Malaysia. Det är 3 dagar kvar av expedition Robinson. För 43 dagar sedan blev 16 svenskar strandsatta här. Hade aldrig tidigare träffat varann och deras uppdrag var att överleva här tillsammans. Från början gick det ganska lätt för dem. De fick upp den första hyddan snabbt. Nödprovianten räckte gott den första tiden. Vit sand, blå himmel, grönskimrande vatten, gassande sol, exotisk djungel, glada skratt och nya vänner. Men också skrämmande mörker, tärande hunger, rädsla, ständig törst, tårfyllda gräl, längtan, osäkerhet. 12 av de 16 har tvingats lämna ön Tenga. Nu är de 4 kvar. Kent Larsen, turistföretagare från Lycksele. Åsa Wilbäck, medicinstuderande från Skellefteå. Ola Melén, dataprogrammerare från Lund. Martin Melin, ordningspolis från Stockholm. Välkomna hit. Tack. Efter 6 veckor på ön, nu är det den sista sträckan fram. Det är bara järnet som gäller, eller hur? Ett par dagar, närmare bestämt 3 dagar. Och om 3 dagar så kommer en av er att lämna ön 250 000 kronor rikare. De här 3 dagarna ser ut på följande vis. Idag på eftermiddagen, mitt på dagen, träffas vi på stenstranden norr om Banana för tävling. Vinnaren i den tävlingen går vidare och väljer vilka 2 övriga som ska göra honom, henne, följa. Okej? Det betyder att en av er åker från ön redan idag. Och också, från nu, är det ingen sluten omröstning där ni kan fega. Nu väljer ni öppet vem ni vill ha med er och vem ni vill ha väck. Imorgon, den andra dagen, ny tävling. Vinnaren bestämmer på samma vis vem som följer med till det sista och avgörande örådet på dag 3. Det betyder att en av er lämnar ön tillsammans med mig imorgon. Dag 3. Dags för expedition Robinsons sista avgörande öråd. 2 av de ursprungligen 16 deltagarna i expedition Robinson är då kvar i tävlingen. Vinnaren utses av de 8 deltagare som lämnat ön sedan avsnitt 7. Okej. Någon fråga? Okej, kamrater. Lycka till. Tack för det. Lycka till. Lycka till. Lycka till. När jag vaknade upp i morse så kändes det faktiskt lite ensamt. Därför att Marcus har legat där. Han har legat bredvid mig under 6 veckors tid. Nu finns han inte där. Jürgen finns inte heller där. Det finns ingen gammal nordare kvar. Jag har 3 gamla sydare hos mig. Nu är det väldigt tuff stämning i lägret. Alltså. Jag har sagt det till Åsa att i finalen, om jag vinner en sån här Robinson-tävling så skickar jag hem dig. Jag har sagt till henne, för om du är bland de 2 som man ska rösta på så är det hon som vinner. Det kommer det bli. Att, är det någon som petar mig som första, någon vinner immunitet, som Åsa, jag vill inte att du ska vara med. Okej, okay, liksom, då kanske de tyckte att jag har Åsa stor chans att vinna. Det var ju kul då, i sådana fall. Nu är det bara 100% fokusering på att vinna. Alltså, rakt av bara. För nu är det vinna eller försvinna för mig som gäller. Förhoppningsvis så
Och så försvinner Martin först och sen försvinner jag. Så kvar i de två ungdomar som jag gärna skulle se gå till slutfinalen. Jag bryr mig inte om att vi ska ha några bra förhållande i gruppen här nu fram till imorgon och så här till tävlingarna. Att jag ska vara jättevänlig mot alla andra. Nu kör bara mitt, nu är det bara raka rör. Alltså, nu ska jag vinna. Det är ingenting, inget snack om sakerna. Alltså. Välkomna till den första tävlingen i Expedition Robinsons sista avsnitt. Det här är en regelrätt frågesport som handlar om vad som hänt här på ön under de här dryga 6 veckorna. Vem som gjort vad och när. Vad vet du om din kompis, kan man säga, som rubrik. Är du minnesmästare, Ola? Mitt minne är riktigt dåligt, så jag fasar inför den här tävlingen faktiskt. Ja, vi börjar med dig. Okej då. Du får 1 poäng för varje rätt svar som du... Alltihopa handlar om dina kamrater här eller om tidigare gänget som har varit på ön. Tiden börjar nu. Vem är uppvuxen i byn Lauker? Kent. Åsa. Åsa är rätt. Vad använder både Sai och Åsa kniven till förutom att skära? Raka sig. Nej, det är fel. Hur fick Susanne tag i den första bläckfisken? Den tog tag i henne när hon var nere vid stranden. Alldeles riktigt, hon hoppade upp där, ja. Vem sov i Nordlagets hängmattor första natten? Tiden gått ut, men du får chans att svara på den som jag hade satt den. Vem eller vilka? Martin och Marcus. Och Jürgen. Fel svarat. Korrekt svar där hade varit ingen sov i hängmattorna. Det var en liten luring den du, men det sa vi så tydligt vid något tillfälle. Åsa och Sai använde kniven som spegel. Ja. Och att bara summa 2 poäng till dig, Ola. 2 små hål upp här. Boink. Vi går vidare med Åsa. Okej. Ready? Jajamän. Yes. Då börjar tiden. Nu, vad kan man använda palmbladsblommor till? Man kan flirta med flickor. Flirta nej, med flickor? Nej, man kan få vin. Vin. Just det, alkohol. Vad fick Camilla med sig hem efter byteshandeln? Ett halsband. Vem myntar uttrycket, jaså är det så här det ska vara? Ola. Det är riktigt. Vad vill Kent plocka när han sjunger lördagsvisan? Plocka blommor, eller rosor. Varför sort? Rosor. Rosor är riktigt och tiden är ute där och vi räknar 1, 2, 3, 4. Poäng till Åsa när vi låter Martin på samma vis svara på frågor. Vad är Jürgens rekord i korvätning? Är det 12 stycken? Fel. Vilket däggdjur kan inte hoppa? Elefant. Ja, det är riktigt. Vilken sorts fisk fick sydlaget på långreven? Haj. Vem hade inga badbyxor med sig till ön? Marcus. Fel. Vad har Erika för tatuering? Tiden är ute, men du får svara. Hon har en liten, vad heter den här, helgonet, saint. Han är på... Knölen, ja, det är jättebra, eller? Men det är inte rätt. Okay. Det är uppfinna Jockes medhjälpare är det som hon har som tatuering. Alltså det är Jürgen som inte hade badbyxor med sig. Hans rekord i korvätning, Jürgens, är 17 stycken. Ja, har du Kent? Ja. Hur är det med ditt minne? Nej, ingen vidare. Ingen vidare? Jag har årförkantning att rädda in, tror jag. Vi kollar. Tiden börjar. Nu, vad kallades Nordlagets tupp? Jag vet ej. Hur många hönor vann Nordlaget? 4. Fel. Vilket meddelade lämnade Nord på Syds toalett? Sista domedagen och domedagen är här. Domedagen är nära. Ja. Vem noppade benen med fickknivpinsetten? Det var Marie-Louise. Rätt. Var har Marie-Louise under sängen hemma? Jag vet ej. Du vet inte mycket du? Nej. Nej. Då tar vi det bakifrån här. Hon har en hängmatta under sängen. Ingen aning. Nej. Tuppen som vi frågade om tidigare som heter Harald. De fick 6 hönor. 1, 2 rätt räknar jag till Kent. Ni ser också att ni har en spännande sardinburk där. Ja. Om jag ställer en fråga. Ni viftar med den där så att jag ser och hör det. Den som gör det först får svara. Okej?
Är det fel svar så får nästa person som viftade nummer två svara. Ett poäng i de här frågorna värda. Ni vet att ni hade med er varsin personlig pryl. En av er i gruppen hade med sig någonting som många andra var avundsjuka på. Och som några dessutom fick använda sig av. Vad var det för personlig pryl som Sai hade med sig? Martin var först. Rakhyvel. Rakhyvel är rätt. En annan av er valde en grej som visade sig vara helt onödig. Vad var det Anna hade med sig? Ola var först. Nej, jag kan. Åsa var tvåa. Vänta, Anna. Åh gud, det vet jag. Vänta. Nej, jag måste passa. Tiden är ute, ja just det. Martin var trea. En lupp eller förstoringsglas som man nu vill uttrycka. En lupp är riktigt. En poäng till Martin. Vad hade Peter med sig? Ola? Kortlek. En kortlek är rätt. En poäng till Ola. Ja, det var en som hade med sig en grej som man delade med sig av till alla. Vad var det Jürgen hade med sig? Ola var först. En flaska rom. Och sen var det en annan som hade med sig någonting som väldigt många fick glädje av. Vad var det Susanne hade? Martin först. En sångbok. En sångbok är riktigt. Och så var det en av tjejerna som hade med sig någonting som från början egentligen inte alls var hennes. Hur var det med Camillas grej? Åsa var först. Mormors kudde. Det var mormors kudde. Okej, sista på det här momentet är alltså, vem hade med sig en sån här grej? Okej, Martin, onykten du först. Marcus. Marcus hade med sig en tandborste. Det är riktigt. Poäng till Martin. Vi räknar 1, 2, 3, 4 till Martin. 2 till Ola och 1 till Åsa. Var har du varit de här veckorna, Kent? Jag är ute och samlar ved när de andra sitter och snackar. Du var och samlar ved när de andra snackar. Okej, okay. Det var jädra bra svarat i alla fall. Du. Kring en person ger jag nu fakta. Den första är värd 5 poäng. Nästa är värd 4, 3, 2, 1 och så vidare. Ni skriver på er griffeltalare den person ni tror det är. Ni säger till mig på vilken nivå ni vill stanna och skriver då innan jag läser vidare på nästa. Har ni hajat? Ja. Bra. Vi söker alltså en person som har spenderat relativt lång tid på en öde ö utanför Malaysia, nämligen här på Tenga. Och den person vi söker har bott 5 år i Afrika. Åsa skriver. Skriv en femma då, för nu satsar du på 5-poängsnivån. 4 poäng. Den här personen bor i föräldrarnas gamla hus. Martin satsar på 4 poäng. Jag satsar också på 5 poäng. Ola satsar också på 4 poäng. 3-poängsnivån lyder så här. Den här personen är narkossköterska. Då satsar Kent på 3-poängsnivån. Han har skrivit. Då kan ni vända upp allihopa. Jag har fel. Ja, det är rätt. Erika är korrekt svar. Ola torskade på Anna, men vi delar ut 5 poäng till Åsa. Vi delar ut 3 till Kent och vi delar ut 4 till Martin. 5 poäng. Har simmat i junior-SM? Just det. Jag satsar där igen. Jag satsar också. Åsa och Ola väljer att satsa på 5-poängsnivån. Så gör också jag Martin. Också. Kent dröjer. Vi söker alltså någon av de andra personerna som har spenderat tid här på ön tillsammans med dessa 4. 4-poängsnivån. Husdjuren är bland annat svärdbäraren Lennart och katten Liv. Vi såg Åsas kroppsspråk talar om för oss att hon har satsat fel. Vi får se. 3 poäng. Har bott i Schweiz, Paris och Milano. Ingen aning. Nej, vad dumt. 2 poäng. Kallas ibland för spralla. Ja. Jag tänkte mellan de två, men det är junior SM. En poäng. Ja. Arbetar med möbler där hon har ett ansvarsfullt jobb. Jag förstår det. Där kommer Kents satsning och får jag lov att se på alla era skyltar.
Ola och Åsa satsade på Camilla, Martin och Kent på Marie-Louise, vilket är rätt svar. Och det här, mina kamrater, var den sista frågan. Det här var den sista personen vi sökte. Den här poängställningen ni ser här är den som är. Vi har en segrare i det här frågesportsmomentet i gissa vad ni, eller kom ihåg om våra kamrater, och det är Martin. Nu är det bara segerplatsen som är intressant, för att nu får Martin möjligtvis sitt tuffaste uppdrag hittills i den här serien. Han ska öppet inför oss alla välja vilka två han vill ha med sig till nästa tävling. Han ska öppet inför alla säga vem ska åka härifrån. Det gör vi här borta. Ja, exakt. Jag trodde jag aldrig. Martin, ditt jobb nu är att gå runt här och på de två lappar som där finns skriva namnet på de två utav de tre här som du vill ha med dig till morgondagens tävling. Okej. Oj, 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 oj. Vi ses på besöket. Ja, vi ses på besöket. Nej, jag tror inte, jag säger det. För det är det här med att han kommer gå på tävlingen. Det är orolig. Så det. Han har större chans mot mig i tävlingen än han har mot dig. Nej, det har vi inte. Han har inte det. Så menar han skickar mig alltså? Nej, han skickar mig. Jag vet inte hur han tänker. Jag såg den stället på huvudet. Ja, jag ska gå nöjd ur det här hur som helst i alla fall. Så. Det är min målsättning. Vet du, jag skakar. Martin, är klar? Den första lappen som jag bläddrar fram här har Martin valt att skriva Kent. Kent går vidare med Martin till nästa dags övning. På den andra lappen jag rullar ut läser jag Ola går vidare till nästa dags övning. Vad tråkigt. Ja, men jag ska gå glad ur det här. Det är helt Martin. Lugnt. Jag såg att du hade problem där i ditt sista val, men kan jag nu få höra hur du har resonerat när du valde med dig Kent och när du valde med dig Ola? Jag resonerar som så att Kent har ju två sidor. För det första är han alltid bra att ha på ön, men han har all kunskap och allting. Nummer två är att jag tror att i en eventuell tävling imorgon som Kent var inne på så har jag större chans mot Kent, så att han har ju så att säga två sidor. När jag valde mellan Ola och Åsa så var det svåra valet, och jag bestämde mig faktiskt när jag stod här. Och då tänkte jag faktiskt just på, för båda två så att säga, har jag lika stor chans eller liten chans i en eventuell final på båda två. Men däremot i en tävling imorgon så valde jag antingen vem är bäst i tävlingen imorgon. Och då tänkte jag på att Åsa faktiskt vunnit flest tävlingar hittills än vad Ola har gjort. Och då tror jag nämligen så att, då tror jag att Åsa är ett större hot mot mig i tävlingen imorgon. Och sen tror jag också att i en slutfinal så tror jag att Åsa har flest sympatier av de åtta i juryn. Så hon är ett större hot mot mig. Hon är mer, så att säga, ja, hon slår på fler röster. Okej, så resonerar du. Åsa, kommentar? Jag ska åka nöjd och glad härifrån i alla fall. För det var min målsättning och det kommer jag att göra. För jag har fått så oerhört mycket under all tid. Och så det är helt lugnt alltså. Helt lugnt är det. Och lycka till nu då. Jättelycka. Och Kent också. Okej. Vad svarar jag med? Och Martin också. Inget för jag vet. Inget bara. Det är det som är fel på nu. Hej då. Kämpa på nu då. Ha det bra. När Martin vann idag så trodde jag direkt att nu åker jag. Nu är det jag som får åka härifrån. För jag tänkte det att jag är ju hans konkurrent ändå i tävlingarna. Det som Martin är bra på, om det har med fysik och gör sånt, så har jag samma förutsättningar. Så alltså, trodde han skickar mig direkt alltså. Kent valde jag därför att
Jag tror att i en eventuell final där jag är med och Kent är den andra, så tror jag inte Kent får särskilt många röster. Vem av Ola eller Åsa är farligast i den tävlingen som kommer imorgon? Jag har ingen aning om vad tävlingen handlar om. Och jag vet ju inte om jag har valt rätt. Är det en tävling med någonting med simma eller vatten, så är ju Ola mycket bättre än vad exempel Åsa hade varit. Så att tävlingen imorgon är ju helt avgörande. Kommer Ola att vinna, då kommer han att ta bort Martin ur finalen. Och samma om jag skulle vinna, då försvinner Martin ur bilden. Och Martin, han försöker ju med alla tricks nu för att övertyga Kent att Kent ska skicka iväg mig om Kent vinner. Jag tror så det är helt öppen fråga. Ja, bara. Exakt. Om helt du klart. Vinner så tror jag att det blir jämnare final med dig och mig än med dig och Ola. För Ola, det är lite sjukt där, för Ola tror jag också att det blir jämnare. Nej, det kan gå hur som helst också om du och Kent. För då har du det här, så splittrar du så då har du inte den här nordare och sydare. Utan det är två helt sydare. Jag tror du har större chans om du tar med mig till finalen. Kommer den bättre. Ja, jag vet. Hur som helst. God knows liksom. Det blir tufft i morgon. Men annars är stämningen jättebra. Vi länsar just nu våra skafferier på all mat vi har. Det sista lilla vi har. För att få en bra sista måltid. För det blir ju verkligen ikväll. Att man sitter här och det är tre personer kvar i tävlingen. Det är helt... Jag kunde aldrig någonsin ever tro detta. Alltså. Att jag bara först och främst kommer med. Och att jag klarar mig förbi de sex första så fick jag åka in till Sverige. Och att jag kommer till finalen så att det bara är tre personer kvar. Den här känslan att gå och lägga sig i det här palatset vi har byggt på kvällen. Och bara lägga sig tre personer där. Och så den stämningen som var igår kväll också, den här tävlingsstämningen som har kommit direkt upp i gruppen. Det känns helt overkligt, måste jag säga. Jag tror det är bra. Är det bra? Jag åt för mycket. Ja, du äter själv. Jag äter jättegärna. Ni vet att jag äter upp allt som finns om inte ni vill ha, men det är klart att ni ska ha. Ett på glad. Du är hemma imorgon eftermiddag. Det är en ganska bra stämning bland oss tre som är kvar, men den är också lite spänd därför att det hela tiden kommer fram teorier om vem som väljer vad och vem som går var. Så att det är klart att Ola har inte sovit helt bra i natt. Martin också vänster då har jag hört i sängen. Så att det är klart att det ligger spänning i luften. Den tävling som ligger framför oss nu är naturligtvis avgörande vem som går vidare. Kanske var sista natten då? Hur var det? Jag sov. Vad tror du? Ja. Vet du inte om tävling? Nej, jag vet inte. Nu är det bara tävling som gäller. Nu går jag in helt och hållet för att vinna. Nu är det 5 meter kvar på ett 100 meters lopp. Nu är det verkligen upploppet och vi ligger 3 stycken sida vid sida nu. Så nu är det bara att bröstas lite mer än de andra och ta hem där. Det är 50:e dagen på ön, sista avsnittets andra dag. De tre deltagarna samlas snart här för en sista uppgift av tävlingskaraktär. Såklart får vi i den här uppgiften en vinnare. Och han ska, liksom igår, välja vem han vill ha med sig till nästa steg. Nämligen det sista avgörande örådet imorgon. Reglerna är enkla. Det gäller att stå kvar så länge som möjligt. Underlaget är nu 1,5 meter brett, men var 15:e minut kommer en stock att tas bort. Det blir svårare och svårare att hålla balansen. Ola, Martin, Kent. Vem står kvar längst?
Jag har stått så mycket i mina dagar kan jag bara säga så att... Oj, oj, oj. 16 timmar är inga problem för mig kan jag säga. Mycket starka benmuskler här just nu känner jag. Jag har stått så mycket i mina... Jag har fotpatrullerat mycket i mina dagar. Oj, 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 oj vad jag har gått gata upp och gata ner. Plattfotad. Vad som du skryter mycket om Martin, nu ska du ge om du får leva. Oj, oj, oj vad jag har stått mycket i mina dagar. Jag förstod det var något lut med Harald. Jag förstod ju det. Ja. Vad tror du Ola tänker på just nu? Ola står och tänker nu oerhört mycket. Kommer jag klara det här? Kommer jag orka längre än de andra två? Martin är väldigt självsäker här. Han tänker det här blir inga problem. Vad tänker Kent då? Kent han är på gott humör idag. Det är skönt att se. Han tar det här på, som en kul grej. Och det är härligt att se den attityden. Kan ni fundera på det här lite? Eller ge mig ett svar snarare på vad ni tror det är som gör att det är just ni tre som faktiskt står här. Ni ser framför er alla 16 som var med från början. Jag tror att det är en blandning mellan att man är rätt person och slumpen. Och sen tror jag också att det är en liten gnutta tur eller slump eller ödet hur röstningen har gått. Det är en annan viktig grej också. Och det är hur man klarar påfrestningarna som det faktiskt har varit. För mig var det ett stort påfrestning. Jag var väldigt utmattad ett tag, tyckte det var jobbigt. Ja, jag... Och jag kände det, då kände jag nästan att jag var likgiltig. Om någon röstade hemma så tänkte jag, jag åker hem, jag brydde mig nästan inte. Och det var ju många som inte klarade av det. Det var ju folk som bad om att få åka hem och så här. Så det är ju lite, man måste ju klara av det hela också. Jag tror också det har lite grann med sympatierna att göra som var i gruppen. Och jag var ju lite illa ute ett tag. Frågan blev om att jag inte skulle röstas hem. Och det var lite grann av en... Jag tror det är lite maktkamp bakom kulissen lite grann att jag kommer framstå för mycket ledare för samliga. Jag är mer vildmannen som kommer bland de civiliserade. Jag kan avge ett löfte att står jag kvar och får välja så tar jag med mig Kent till finalen. Det är ett löfte och det står jag för. Det här är livet på en pinne. Kan man säga det? Här står man på en stok. Kinesiska havet. Kan du inte lägga dig lite grillchips och vitlöksdipp? Hoppa här ner. Okej, okay, vi hörde ett löfte från Martin för inte så länge sedan. Riktat mot dig, Kent. Och då förmodar jag att det är samma löfte som Ola har gett dig. Får han svara på själv? Om jag vinner så lovar jag dig, Kent. Då ska jag bjuda på musslor ikväll. Din favorit, Martin. Och det är dig och det gäller honom. Är det det som är löftet? Löftet är att jag tar med honom till lägret. Så med de löften kan jag stiga av? Ja, rent teoretiskt då. Visst. Och jag litar på folk. Du gör det? Jag litar på folk. Jag har ingen anledning till att misstro dem med herrarna. Ska jag hjälpa dig ner då? Så jag kan hoppa ner. Jag hoppar ner och okay. Sen kommer jag till ditt fruktbord. Kommer du till mitt fruktbord? Kämp! Pappa, åk Kent. Får jag fråga dig en sak, Kent? Det spelar alltså ingen roll för dig vem du får med i finalen. Du är likgiltig inför det. Det har jag inte sagt. Men annars kunde du stått kvar och kämpat, vunnit och tagit med den du ville till finalen. Nu vet du bara att du kommer till finalen. Ja, det är riktigt. Men jag räknar med att du vinner. Nu börjar det bli lite kämpigt om det inte har varit det förr.
Lite frukt, Kent. Ja, varför inte? Det är lunchdags liksom. Ja, varför inte? Röd, gul eller vit? Jag tror jag tar honungsmelonen. Ja, du håller på den. Jag håller på den. Jag står och funderar på om det är en nackdel eller en fördel att ha stora fötter. Klarar ni 2,5 timme till? Har det gått 2,5 nu då? Ungefär. Jag vet faktiskt inte om jag gör det. Nej, jag har ingen aning heller. Det här är en sån tävling som kan bli lite trist om man gör det med sina vänner i trädgården. Fattat en halvtimme på den här pinnen, det är en hel evighet alltså. Det är nu över 3,5 timme sedan vi inledde den här övningen då Ola och Martin klev upp på spången som då var mycket bredare och du var med första timmen ungefär, Kent. 3,5 timme. Vilken uthållighet. Duktigt. Och en smula balans har naturligtvis krävt för att hålla sig kvar så här länge. Kastvindarna ställer till en del problem. Det är inte sant. Jesus. Ah, fy fan, Ola, det vet jag. Oj! Herregud. Ja, det är sant, det är sant. Jo, jag är verkligen seriös. Sinne. Jäkla skit och sånt. Det är bra jobbat, Martin. Ja, det är bra jobbat själv. Oerhört bra jobbat av er båda. Vi har någonting vi behöver höra från dig då, Martin. Som vann den här övningen och därför har att välja sällskap in i det slutliga avgörande örådet. Vem blir det av Kent och Ola? Att jag självklart blir med Kent. Jag kan inte längre. Ja, det är samma. När jag kom tillbaka till lägret här nu efter att Ola hade försvunnit och nu när det bara Kent och jag kvar så på något sätt så är det så att man bara funderar på att nu är jag ju faktiskt väldigt nära. Nu är jag oerhört nära. Och framförallt är jag så oerhört förvånad för jag är i någon slags tillstånd där jag fattar inte riktigt vad som har hänt. Jag fattar inte riktigt att jag är så oerhört nära nu. Jo, jag tycker nog att när det gäller förhållandet mellan mig och Martin så har det blivit bättre de sista dagarna. Och att vi också håller isär begreppen, både han och jag, om att när vi liksom på stranden i vårt hem och vi är hemma i vår läger, då är det fråga om att samarbeta, men på tävlingsbanan. Så att vi accepterar varandras lite grann rev och racka spel, det accepterar vi. Nu finns ingenting mer liksom att göra utan nu står vi där vid kalla fakta. Nu är det alltså en då utifrån gamla nord, in från gamla syd som står imorgon då på örådet. Då får vi se vad det innebär. Så måste jag säga att det känns väldigt underligt då att få tillbringa, ja, blir det nästan 24 timmar ensam med Kent i lägret. Det känns jättemärkligt. Men samtidigt tror jag att vi båda vet vad vi har varandra och att vi ska i praktiskt taget inte göra någonting. Sista middagen, ja. Helt otroligt. Helt otroligt, ja. Mm. Och så lepar vi musslor ikväll. Vad skönt. Och Olas musslor. Men ja, jag hade inte förväntat mig att du och jag skulle sitta ensamma här. Det hade jag inte räknat med. Nej. Absolut inte. Det är ju tomt upp. Alltså, eller hur? Visst är det overkligt? Ja, overkligt. Jag tycker jag känner mig lite övergiven här nu, utan de övriga på något sätt. Nej du, imorgon är det över, Kent. Ja, hur det än blir, för någon imorgon av oss är det över. Ja, imorgon är det över. En av oss åker hem med lite pengar i plånboken. Och Robinson statuett undrar, men
Ja, det tycker jag kanske vore det roligaste. Om jag vinner så måste jag säga att jag uppskattar kanske mest liksom trofén. Hur tror du det går? Ja. Om jag ska vara helt ärlig, det ska man vara. Man ska vara på, så tror jag det blir 4-4. Men jag håller med dig. Det är inte orimligt. Inte alls. Nej, det är inte orimligt. Mm. Jag vågar inte spekulera. Ja, men det, du frågar mig vad jag spekulerar. Jag tror det, att jag tror det kan bli 4-4 oavgjort alltså. Ja, det är märkligt alltså. Jag säger så här, jag undrar hur de tänker, de här 8 nu som ska rösta. Jag menar, jag tror att de har vild diskussion nu. Ja, det tror jag med. Det tror jag. Det tror jag med. Och jag undrar om de lider kval liksom inför ett öråd. Ja, det tror jag också. Jag tror en del är väldigt osäkra vad vi ska göra. Ja, det tror jag med. Jag tror det finns fler osäkra. Jag kände mig ensam. Jag började känna mig ensam när Marcus försvann. För då var jag liksom ensam med de här tre, Ola, Åsa och Kent, som ändå var ganska sammanhållna. Så redan då började jag känna en viss ensamhet. Så det var inte så stor skillnad med att sova ensam med Kent. Sista måltiden. Jag ser när tiden går så. Så även han har ju sina bra sidor naturligtvis, även han. Det gäller bara att hitta dem och det gäller att komma igenom skalet. En diskning blir det inte efter det här. Du, när kommer jag springa på elden? Det blir ingen diskning. Nu är du kört. Skitsamma. Ett, okay. Två, tre. Ja. Idag, sista dagen då, så har vi tänkt att vi ska göra ett monument över då Expedition Robinson. Idén till monumentet, det är bara växte fram. Det var väl min idé som vanligt. Själva formen var väl min idé som vanligt, ja. Det är väl så jag har väl alltid haft liksom förutsättningar att se möjligheter utifrån det som finns. Men det hänger samman med mitt liv i skogarna. Utformningen av den kom Kent på. Och det var faktiskt en lysande idé. Typiskt norrländskt egentligen. Med enkla medel gör vi texter, där det står Expedition Robinson, årtalet. Och på något sätt ska det monteras på lägerplatsen där vi varit nu under 1,5 månader. Sen symboliskt så kör vi 16 stycken knutar för de 16 deltagarna. Ja. Härmed förklarar vi vår minnesplats invigd. Vi hade bjudit hit en och annan malaysisk kejsare, men de kunde tyvärr inte komma idag. Som jag ser det kan det bli väldigt jämnt emellan oss två, kan jag tänka mig. Jag börjar känna mig lite nervös faktiskt. Men samtidigt så börjar jag mer och mer ställa in mig på att Kent vinner. Mer och mer. Så jag tror att när jag kommer dit upp så kommer jag vara helt inställd på att Kent vinner. Och som jag sagt något tidigare tillfället, att jag är en mycket bra förlorare. Det har nu varit, för min del att det hamnar i finalen beror nog mycket på att det är lite tur, det är lite taktik. Lite taktik och rävspel från min sida naturligtvis, ja. Ja, det kommer oerhört nervöst. Oerhört nervöst. Känner jag nu att jag är nervös. Men det kommer bli skönt. Det är verkligen finalen, det är verkligen slutet. 46 dagar och det är sista. Ja, det är fantastiskt.
Just nu förbereder sig Kent Larsen 62 och Martin Melin 30 för sin vandring upp hit. Det är dags att kora en vinnare. En vinnare. Det är sista dagen på Tenga. Timme för timme, minut för minut närmar vi oss slutet på det här äventyret. På gamla invanda platser sitter de 8 personer som en efter en tvingats lämna ön de senaste 7 programmen. Nu är de tillbaka här. Kan det tänkas kännas så att ni saknar öde ö-livet? Nej. Jo. Skilda meningar. Kristin? Jag saknar det. Du saknar det? Mm. Hur då? Okomplicerat och enkelt. Och, nej, det är inte så enkelt, men slippa alla civilisationens vardagliga krav. Ja. Mm. Johan? Jag blir hungrig bara att kliva av båten, alltså. Det är psykologiskt, alltså. Så det är inte stig i land det här. Ja, jag trivs bättre i civilisationen, helt klart. Från första början, hörni, vilka trodde ni då, vid sidan av er själva, så att säga, för var och en av er, hade störst chans att vinna, Åsa? Vem trodde du, vid sidan av dig, hade störst chans att vinna? Jag tror jag var som inne på Kent, alltså riktigt där från början. Då tänkte jag att det var som så mycket uppståndelse kring Kent och vad han visste och han kunde, saker och sådär. Så jag var nog inne på Kent, riktigt från början. Okej, okay. Jürgen? Ja, jag har nog trott Martin. Ja. Fick jag ganska klart för mig att det var en stor favorit. Vem? Ja, Johan? Då trodde jag att Ola skulle vara den som... Men han kom ju ganska långt ändå i och för sig. Mm. Men för att han tyckte att för första han tyckte att allting var roligt på ön, va? Även när det var jobbigt, om man säger så. Det tyckte jag. Det kom man långt på. Okej. Okay. Jag trodde nog först trodde jag att Kent, som Åsa sa precis det. Men sen när vi kom i Nord så kom vi liksom bort från honom, så då var det Jürgen som skulle vinna, tror jag. Då var du inne på Jürgen. Men nu är det ju då Martin och Kent som strax kommer upp hit. Ni ser lite för fräsch ut. Jag vet inte vad det är. Man blir inte fel sånt här. Oj. Det kände jag här nu. Det är det. Det är liksom som sån här. Sån här kurvisamma, vet du, pastellmålning. Välkomna hit. Tack för det. Tack för det. Det är kul att vara här. Tack för det. Tackar. Kolla, vet du. Fräschingar, va? Ja, det är som en målning. Det är alldeles otroligt. Hur kan det bli så pigg så fort? Det är inte så långt från det där ni heller. Välkomna hit. Tack för det. Känns du nervös? Skojar du? Okej. Dags för frågor från det här gänget till er. Vi har ju berättat för er, och ni har ju berättat för varann vad som har hänt sen var och en av er lämnade ön. Men kanske ändå något som ni vill ha koll på innan ni bestämmer er hur ni ska lägga er röst. Jürgen? Ja, vi kan ta den till Martin. Låt säga att du vinner idag, de här pengarna, en kvarts miljon. Och så säger Harald till dig att stannar du lika länge till direkt här på ön så får du en kvarts miljon till. Hade du stannat? Jag måste säga att du ser mycket bättre ut i den frisyren du började med. Faktiskt. Ja, kul att vara här också. Ja, det har jag gjort. Tveklöst. 7 veckor till. Under samma förhållanden. Ja, det har jag gjort. Rakt av. Mm. Johan? Kent, vad skulle du göra om du vann pengarna? Ja, om jag vinner pengarna så har jag sagt tidigare, och det vidhåller jag, att jag har en liten dröm att göra någonting för våra husdjur som idag där hemma i Lycksele hamnar på soptippen eller ute i skogen som rävmat. Jag vill göra hela en kyrkogård för våra husdjur. Jag tycker de ska få en värdig slut, och det är lite av en dröm jag burit på i många, många år. Men den måste göras helt på frivillig väg, så där skulle jag lägga en hel del pengar. Det är jag rätt övertygad om. Nästa fråga till Martin. Åsa? Ja,
Kommer du att, ni, du och Lena, att börja försöka skaffa barn så fort som möjligt om du vinner pengarna nu? Lena och jag pratar om att skaffa barn nu sedan i januari. Det vill säga ett halvår. Vi har inte kunnat gjort det därför vi har ingenstans att bo med barn. Och skulle jag vinna så skulle det innebära att de pengarna ska oavkortat gå till en fastighetsmäklare som sedan därefter skaffar ett radhus. Och vi skulle alltså börja producera barn direkt när jag kommer hem. Det är alltså dagens sanning. Jürgen, Kent, hur känns det att varit så nära blivit utröstad som det var en gång? Det var lottdragning av vem som skulle ut. Och nu sitter du i final. Det är helt fantastiskt att vara så nära på tröskeln. Och att man ändå liksom med lottens hjälp hakar sig kvar. Och sedan att det då kommer att bli ett drama på slutet här med olika personer och man inte riktigt vet hur det slutar. Och sen får sitta med Martin här. Det är naturligtvis rätt fantastiskt och det går inte att förklara egentligen. Okej. Okay. En sista fråga till er. Har ni bestämt er? Ja. Okej. Okay. Då vet ni vad som gäller. Ni ska ner i röstbåset igen. Dock med ett så att säga, positivt uppdrag den här gången. Att på en lapp där nere skriva namnet på den person som ni anser är den rättmätige och stolte vinnaren av Robinson och en kvarts miljon. Kristin? Jag röstar på Martin. Jag tycker han är en värdig vinnare för de här pengarna. Han har visat att han kan anpassa sig till ett liv som det här. Jämfört med det liv, storstadsliv som han lever hemma. Martin har en strålande personlighet. Och förtjänar absolut 250 000 kronor. Det betyder väldigt mycket för Martin. Och jag hoppas att han får de pengarna. Och Kent har också en strålande personlighet och har jobbat väldigt hårt för det här. Jag tycker han förtjänar röster och därför lägger jag min röst på Kent idag. Jag röstar på dig, Martin. Av två anledningar. För det första, omställningen från storstadsman till en suverän Robinson. Och sen den andra anledningen är att jag tycker att du och Lena är värd den starten. Martin, Kent. Ni vet att det är i den här urnan som svaret ligger. På era nattliga funderingar över hur de åtta skulle fördela sina röster. I den här uran har vi också svaret på om det blir en husdjurskyrkogård eller ett radhus. Den första lappen jag får fram säger Martin. Den andra lappen säger Kent. Den tredje rösten är Martin. Den fjärde rösten är Kent. Nästa lapp säger Martin. Den sjätte lappen säger Martin. Martin har fyra röster, Kent har två. Ska man ta hem det här behöver man fem. Den här lappen säger Martin. Den sista lappen säger också Martin. Bra kämpat också, Kent. Yeah.
The loser standing small beside the victory. That's a destiny. 73. 73. Thinking I belong there, I figured it made sense. Building me a fence. Så var äventyret slut och Tengah är obebott igen. Inte mycket här på ön påminner om de som bodde här sommaren 1997. Och deltagarna är tillbaka i sina vanliga liv i Sverige. Nu är jag tillbaka i verkligheten igen då, på Norrmalm. Och att jag nu har blivit liksom Robinson, liksom jag vann hela den här jäkla tävlingen. Det är ju, ja, vad ska man säga, det är ju lika chockad som jag var när rösterna räknas upp där, är jag faktiskt än idag. Jag har inte kommit över det. Självklart, eftersom det fanns en viss tävlingsmoment i hela det här äventyret, så det är jättekul att vinna. Det jag ska göra nu framåt är att jag ska fara med Camilla på lite turné. Vi ska fara på olika mässor. Jag ska försöka presentera mitt Trollbacke, mitt Vildmarkscenter. Och vi ska bygga en speciell Robinson-anläggning på Trollbacken. Och att det blir det jag ska jobba med, så att säga, framåt. Det blir det som är intressant att hålla på med. Den viktigaste lärdomen jag har från ön, det är väl hur jag har lärt känna folk. Både hur jag har lärt känna mig själv och hur jag har lärt känna andra. Vilket skiljer sig till en stor del från hur jag lär känna mig själv och andra här hemma i Sverige. Så jag har nog lärt mig att folk är väldigt olika, att man ska alltid försöka komma ihåg det. Att man tar ju för givet att alla tänker och tror som jag gör, men så är det absolut inte. Man måste, när man lever under sina omständigheter, bjuda på sig själv väldigt mycket. Och också vara väldigt lyhörd. Ja, att man får tid att tänka efter före man gör någonting. Det har jag lärt mig. Jag har aldrig gjort tidigare, alltid gjort för och tänkt efter sen. Palme, jag vill inte ens se på en palm. Och jag kan inte ens äta sån här Bounty och sån här grejer. Det går inte, jag kan inte äta kokos. Vet du. Jag får alltså konstig känsla. Att få vara så i friheten och känna att man inte är beroende av allt det man annars är beroende av i regelsamhället. Det gör att jag gärna ser tillbaka på Tengah med längtan. Jag känner att jag är mycket mer harmonisk idag. Och det lever slags i med det här harmonin och lugnet. Och jag tror även att min omgivning har märkt det. Att jag är mer harmonisk och lugn.